Hej och välkommen tillbaka. Hoppas att du hade en trevlig liten kafferast. Eller vad du nu använder halvtimmen till. Nu hoppas jag att du är tillbaka och laddad med energi. För nu ska vi lära oss mer om fastigheter. Både om hur man investerar i fastigheter och hur man kan investera i aktier i ett bolag som investerar i fastigheter. Ja, ni förstår. Eller om ni inte förstår så kommer ni göra det ännu mer alldeles strax, för då kommer ni att få veta allt om Tessin. Och det gör vi med vd Heidi Wik. Så varmt välkommen, Heidi. Tack så mycket. Kul att vara här och kul att få berätta mer om Tessin. Vi på Tessin finns till för att göra fastighetsmarknaden tillgänglig för investerare. Det gör vi på vår digitala plattform, där vi kopplar ihop investerare, fastighetsutvecklare som behöver finansiering med investerare som vill placera sina pengar i fastighetsmarknaden och specifikt i våra säkerställda lån. Det har vi gjort sedan 2014 och vi finns idag både i Sverige och i Finland. Vi är alltså ett fintechbolag och med en väldigt tydlig nisch och vi har en enorm tillväxtpotential. Så jag tänkte börja med att vi ska titta på hur marknaden för fastighetsfinansiering ser ut. Då det gäller den marknaden så handlar det om hundratals miljarder kronor årligen bara i Sverige. Och det här drivs ju av att det behöver byggas fler bostäder, helt enkelt för att Sverige växer. Och det här stora finansieringsbehovet så finns parallellt med att de traditionella långivarna, det vill säga bankerna, successivt drar sig tillbaka från det här segmentet. Framförallt när det gäller nybyggnation. Den här situationen så skapar ett utrymme i marknaden för innovativa aktörer som Tessin och för att erbjuda innovativa och dynamiska finansieringslösningar. Förutom att bankerna drar sig tillbaka så finns det samtidigt ett väldigt stort intresse bland både privata investerare och institutionella investerare att investera i våra säkerställda lån och i fastighetsmarknaden. Tittar vi på fastighetsmarknaden så har den historiskt varit begränsad till folk med mycket pengar eller till ett indirekt ägande genom aktier eller fonder. Men på vår plattform så kombinerar vi de här två behoven. Vår plattform är i grunden en så kallad P2P-plattform, person to person, som då kombinerar de här två behoven och gör fastighetsmarknaden tillgänglig för investerare. Och tittar vi globalt på marknaden för lån som förmedlas på det här sättet på en P2P-plattform så förväntas den typen av lån växa med 30% årligen de kommande åren. För att fördjupa oss lite grann och förstå var den här marknadsluckan har uppstått så får vi backa bandet till 2013. Innan dess så finansierades i stort sett alla fastighetsutvecklingsprojekt av de traditionella bankerna. Men i och med att EU-direktivet Basel III implementerades så ledde det till att bankerna sänkte belåningsgraderna mot framförallt fastighetsutvecklare. Och det uppstod ett gap mellan det beviljade banklånet och fastighetsutvecklarens egna kapital. Den här potentialen var något som grundarna till Tessin tog tillvara på. Och i början av Tessins verksamhet så finansierade man ofta det här gapet med lån på cirka 10 miljoner kronor. Men nu, allt eftersom åren har gått, så finansierar vi nu allt fler och större lån. I dagsläget finansierar vi upp mot 150 miljoner. Och vi har många fastighetsutvecklare som återkommer till oss
med argumentet att vi är flexibla och dynamiska, men framförallt att vi är nischade inom fastighetsutveckling. Vi förstår deras affär och förstår deras behov. Hur går det då till i praktiken? I den här bilden har vi fastighetsutvecklaren på den ena sidan och investerarna på den andra sidan. Och i mitten har vi vår digitala plattform som alltså är central i vår verksamhet. En av de första sakerna en fastighetsutvecklare ju behöver lösa är finansiering. Och i det här exemplet så har vi en fastighetsutvecklare som är ute efter en flexibel finansieringslösning och har kontaktat Tessin. Det vi gör då är att vi tittar på den här fastighetsutvecklarens historik och projektet han har tänkt bygga. Och förutsatt att det passerar våra processer och får grönt ljus så publicerar vi projektet på vår plattform, alltså tessin.se. Vi publicerade med relevant information som lånets löptid, ränta och annan viktig information som är viktig för dig som investerare för att kunna ta ställning till om det här är ett bra projekt att placera sina pengar i eller inte. Vårt investerarnätverk idag består av nästan 59 000 medlemmar. Och under de senaste åren har vi också kompletterat med institutionellt kapital för att möta behovet på allt fler och större lån. För den här tjänsten så betalar fastighetsutvecklaren en ränta till investerarna och till Tessin betalar fastighetsutvecklaren en finansieringsavgift. Och Tessin har också intäkter från förvaltning av institutionellt kapital. Hittills har vi förmedlat nästan 4 miljarder kronor på vår digitala plattform. Det har skett till över 330 projekt och har möjliggjort 7000 bostäder i Sverige men också i Finland och dessutom en del övriga andra fastighetstyper. Under samma tidsperiod har vi återbetalt 2,8 miljarder till investerarna. Det här är alltså de projekt som har färdigställts och återbetalts med ränta. Och den utestående miljarden är såklart de pågående projekten som kommer att återbetalas allt eftersom de färdigställs. En snittlöptiden för lånen via Tessins plattform ligger på cirka 12-18 månader. Om vi då tar en titt på den historiska avkastningen så ligger den i snitt på 9,65%. Och det ska man ställa i relation till en balanserad eller till och med låg risk. Tittar vi på de konstaterade kreditförlusterna så ligger de på under 0,3%. De här volymerna så gör oss till Nordens ledande plattform för fastighetsfinansiering. Och vi är noterade på Nasdaq First North Growth Market sedan maj förra året. Och i samband med noteringen så fick vi några nya kända namn på ägarlistan i form av Ilja Batljan och grundarna till Sinch. Vi är en koncern. Vi består av Tessin Nordic Holding AB som är det noterade bolaget. Vi har Tessin Nordic där vi bedriver kärnverksamheten, det vill säga plattformen, investerarnätverket och sourcingen av lån. Inom Tessin Capital fokuserar vi på institutionellt kapital. Och sen har vi ett nytt affärsområde som vi lanserade i höstas som heter Tessin Properties, ett digitalt fastighetsbolag. Och utöver det så hanterar vi låneagentverksamhet i Tessin Services. Vi är på en långsiktig resa mot att bli ledande inom fastighetsfinansiering. Och vi har en tydlig strategi för att nå dit.
Vi ska fortsätta tillgängliggöra fastighetsmarknaden för investerare. Vi ska växa organiskt i kärnaffären, det vill säga förmedla fler och större lån. Vi ska också lägga till fler intäktsströmmar i form av nya produkter och tjänster. Och det gör vi dels genom intern affärsutveckling och dels genom att utvärdera förvärv och nya marknader. Om vi då tittar på 2021 och några saker vi har levererat under förra året, så har vi ett kvitto på att vi verkligen levererar i enlighet med vår strategi. Vi hade ett stabilt år förra året, och tittar vi på de tre senaste kvartalen så har vi växt starkt med mellan 20-30% per kvartal. Vi har förmedlat över 1 miljard på plattformen förra året. Och tittar vi på snittstorleken på lånet, det vill säga snittvolymen, så växte den med 53% från 2020 till 2021. Förra året så förmedlade vi också vårt största lån hittills. Det är ett byggkreditiv som finansierar i ett bostadsområde norr om Stockholm på 135 miljoner. Hela vår tillväxt i kärnaffären så bygger på att vi förmedlar fler och större lån. Och för att klara den uppgiften så behöver vi matcha med tillräckligt med kapital. Och vårt investerarnätverk står för en stor del av den här finansieringen tillsammans med våra existerande institutionella investerare. Men för att möta det här stora behovet som vi ser så behöver vi lägga till fler kapitalkällor. Och inom det här området så har vi flera intressanta dialoger, både i Sverige och internationellt. Och under 2021 och i början på det här året så har vi startat samarbeten med nya större investerare som Praktikertjänst och en holländsk kreditfond. Förra året betalade vi också givetvis tillbaka pengar till våra investerare. Det blev totalt 935 miljoner, varav 99 miljoner var ränta. Och förutom all den här organiska tillväxten så har vi också hunnit affärsutveckla och har lanserat flera nya tjänster. Vi har lanserat Tessin Services, vår egna låneagentverksamhet, i juni. Och i höstas lanserade vi Tessin Properties, vårt digitala fastighetsbolag. Tessin Properties så ska förvärva och förvalta fastigheter med stabila kassaflöden. Och syftet är att skapa en återkommande avkastning både till våra medlemmar och till Tessin. Och Tessins första förvärv så gjordes 2020. Och under förra året så har vi integrerat den finska verksamheten som köptes då. Och det är jättekul att se att den finska verksamheten har växt så mycket under förra året med flera 100% och står nu för 14% av Tessins totala nettoomsättning. Här kan ni själva se exempel på projekt som har finansierats via Tessins plattform. Oftast handlar det om bostäder. Men i och med att våra processer är flexibla och dynamiska så kan vi också finansiera andra typer av fastigheter. Det är allt från paddelhallar, industrilokaler, kommersiella fastigheter och så vidare. Och som jag nämnde så lanserade vi vårt nyaste affärsområde i höstas. Det är alltså ett digitalt fastighetsbolag och vi förvärvade vår första fastighet i december. Det är en kommersiell fastighet som är uthyrd till Dollarstore och finns i Härnösand. Det som är unikt med Tessin Properties är att vi har tillgång till vårt stora investerarnätverk som vi bjuder in att finansiera de här förvärven vi gör. Och det gör vi genom ett lån, en ny investeringsprodukt som vi kallar kassaflödeslånet.
Och genom att investera i kassaflödeslånet så får man ta del av en återkommande avkastning i form av en månatlig ränta. Och planen för Tessin Properties är att hålla en hög förvärvstakt under det här året och de kommande åren för att bygga upp en portfölj. Och vi har faktiskt redan vår andra fastighet på gång. Det är också en kommersiell fastighet som finns i Karlshamn den här gången och är uthyrd till Elgiganten. Vi lanserade den här fastigheten till vårt investerarnätverk för bara någon vecka sedan och lånet blev fullt på bara några timmar, precis som förra gången. Så det är verkligen en populär produkt bland våra medlemmar. För att sammanfatta så är alltså Tessin ett fintechbolag med en enorm potential. Och det är klart att jag står som vd står och säger så, men sätter vi vår verksamhet i ett bredare perspektiv så finns alla förutsättningar på plats. Vi har en enorm marknad på hundratals miljarder. Det finns en tydlig lucka i marknaden. Och vi har ett stort intresse från både privata och institutionella investerare att investera i våra säkerställda lån på plattformen, men också i nya investeringsprodukter. Dessutom så har vi en skalbar plattform som gör att vi kan skala upp affären och också effektivt affärsutveckla. Så under 2022 kommer vi att ta tillvara på de här förutsättningarna vi har och fokusera på att accelerera tillväxten. Både i kärnaffären och genom att lansera nya produkter och utvärdera nya förvärv och nya marknader. För att skapa värde till våra fastighetsutvecklare, våra investerare men framförallt våra aktieägare. Tack så mycket. Tack så mycket. Spännande. Vi måste väl börja med att fråga, alltså hur ser konjunkturen ut nu och hur spelar den roll för er vad gäller fastigheter? Jag tänker nu när börsen känns mer och mer osäker eller ja, i alla fall fluktuerar väldigt mycket. Hur påverkar det fastighetsmarknaden och er i slutändan? Ja, det är såklart en stor oro i marknaden just nu och det ska man ha respekt för. Det är svårt att förutse hur det faller ut på lång sikt. Men ur ett kort perspektiv så ser inte vi någon direkt effekt i vår verksamhet. Våra lån är rätt korta och även om vi skulle hamna i om räntorna skulle höjas med enligt de prognoser som finns så ser vi inte att det skulle påverka våra lån direkt. Vi är ju inte kopplade till styrräntan utan vår roll är ju att balansera avkastningskravet från investerarna med vad marknaden är beredd att betala. Så räntan är du inte sömlös över i alla fall? Inte än i alla fall, men det är klart, hamnar vi i ett helt nytt ränteläge så behöver vi också anpassa oss. Men nu i det här läget är det ju något vi bevakar kontinuerligt. Och allokeringen av pengar när folk kanske känner att börsen känns osäker, finns det ett större intresse skulle du tro? Ja, det finns ett väldigt stort intresse. Vi har inte sett att det har avtagit de här veckorna till exempel, utan snarare ökat. Och vad gäller riskspridningen så i och med att vi också lägger till institutionella investerare så har vi en riskspridning på investerarsidan. På en av dina fina slides här så hann jag se att den genomsnittliga avkastningen är 9,65%. Men vad betyder det? Är det det som man som investerare i era fastighetsprojekt får? Eller vad får man som... Ja, det är en snittavkastning om man hade investerat i samtliga våra projekt beräknat på hela. Men det varierar ju över tid. Just nu ligger vi någonstans, om vi tittar på ett projekt som kommer upp på plattformen de kommande veckorna så ligger det någonstans kring 8% just nu ska jag säga. Så om man ska säga så är det ju
allt annat lika så hade det varit en bättre avkastning att investera i era fastigheter än i er aktie. För aktien har ju gått ner nästan 24% tror jag senaste månaden bara. Är det någonting som oroar dig eller påverkar bolaget på något sätt? Ja, det är klart att vi vill att det ska återspeglas i marknaden allt det jobb vi gör. Det vill säga vi fokuserar ju på att leverera enligt strategin och vi levererar systematiskt enligt den strategi vi har. Vi har en stark tillväxt och vi jobbar för en långsiktig lönsamhet. Så att jag hoppas verkligen att det återspeglas i aktien väldigt snart. Men om man tittar på att investera i era fastigheter då, finns det en risk att man förlorar pengarna när man investerar i ett projekt i lån på Tessin? Ja, alla investeringar har ju en inneboende risk, men det vi gör på vår sida är att vi granskar projekten noggrant innan vi ens publicerar dem på vår plattform. Plus att vi har en egen låneagentverksamhet som representerar investerarna under lånets löptid för att trygga processen. Och historiskt så har ju de konstaterade kreditförlusterna varit väldigt låga, det vill säga under 0,3%. Okej, tack. Men ni har haft andra utmaningar, eller era kunder i alla fall, för att ni har ju fått kritik i somras, tror jag det var, fick ni kritik av DI, av Dagens Industri, att återbetalningen blev försenad och att det var också mycket trassel med en av era investeringar i det här Nostrorum, tidigare Allegera fastigheter. Precis. Jag tror du är bättre än vad jag är på att återge. Vad var det som hände där egentligen? Exakt. Men det är, jag ska inte kommentera enskilda fall, men vi har ju, tittar vi 5 år tillbaka, då jobbar vi med säkerställda lån och har en helt annan kreditbeslutsprocess och bedömning än vad man hade i de tidigare fallen. Mm. För de här fallen som du tar upp och nämner, så det är från en tid när man jobbar med en annan typ av modell. Och som inte är aktiv längre. För i det fallet så handlar det om att det här bolaget, det var inte ni som inte betalade tillbaka pengarna, utan det var ju det här bolaget och betalade inte tillbaka, eller var något preffar tror jag som man inte fick tillbaka. Ja, precis. Men hur ser du på risken att det skulle hända igen då, måste jag ändå höra? Ja, men i och med att vi har en helt annan modell där vi har alltid en säkerhet eller en pant i våra lån som vi publicerar på plattformen. Plus att vi har vår egen låneagentverksamhet som jobbar aktivt om det skulle hända att ett lån... Det händer ju att lån blir försenade men återbetalas inom en rimlig tid och då får man också en dröjsmålsränta. Okay. Men jag bedömer att risken inte är lika stor längre för vi har helt andra processer och har lärt oss väldigt mycket från de casen. Det kom en väldigt tajmad fråga här från publiken. Tack för den. Kan du berätta lite grann om er due diligence-process? Alltså, hur gör ni när ni hittar objekt så att ni får bort rötäggen och får in de mest lukrativa? Ja, precis. Man kan likna det lite med en kreditprocess som görs på bankerna. Men det är ju inte våra egna pengar vi lånar ut, så det är inte en kreditbeslutsprocess i den bemärkelsen. Men det är väldigt viktigt för oss ur ett marknadsperspektiv och ett trovärdighetsperspektiv att vi inte släpper upp dåliga projekt på plattformen. Mm. Så att vi granskar fastighetsutvecklarens historik. Vi granskar hur projektet som är tänkt att byggas och kolla noggrant igenom det och har en kreditchef och en kreditkommitté som det ska passeras. Ja, och varför ska man då, det finns ju ett gäng andra bolag, framförallt lite större då, men även några mindre på smålistorna. Varför ska man köpa er aktie istället för ett traditionellt fastighetsbolag som... Ja, vi är ju ett tillväxtbolag och som jag börjar presentationen med så är vi ju vi är en utmanare men vi vill bli ledande inom fastighetsfinansiering. Så vi jobbar ju mot en långsiktig lönsamhet och vi har den här stora potentialen men vi har också stora förutsättningar på plats i form av vår skalbara plattform. Vi har ett dedikerat team och så att vi kommer att växa. Vi växer redan nu och vi kommer att fortsätta och accelerera den tillväxten. Mm.
Och när du säger att ni ska bli ledande, kan du konkretisera det lite grann så vi kan komma tillbaka sen och säga om ni lyckades eller inte? Jag tänker långsiktigt, och när man tänker fastighetsfinansiering så tänker man till sin. Då är vi ledande. Ja, men går det att säga någonting i termer av storlek på förmedlat kapital eller något annat nyckeltal? För annars kan du ju bara säga ledande utan att kunna ställa till svar. Det är också för att vi är ledande, den ledande digitala plattformen redan nu. Så att vi kommer att fortsätta jobba framåt. Vi pratar inte prognoser så, men vi kommer att fortsätta tillväxten, ha en hög tillväxttakt årligen. Mm. Men nu har ni då 4 miljarder i förmedlat kapital ungefär. Hur snabbt kommer det här att öka? Vad kommer det vara om, säg, 2 år eller 5 år? Ja, om vi säger vad vi vill vara om 5 år, så då kan jag tänka mig, då är vi den ledande. Då har vi flera investeringsprodukter. Vi har mångdubblat vårt förmedlade kapital och vi finns på nya marknader. Så det är åtminstone 2-siffrigt eller är det 3-siffrigt? Vi börjar med 2, så får jag återkomma. Ja, okay. Vi har höga mål. Så varför gick ni till börsen eller till First North egentligen? Vad har du sett för effekter av listningen? Förutom att det måste vara lite jobbigt att se att kursen har dippat vid på tillfällen. Men vad har det gett er att vara listade? Ja, men det är ju helt i enlighet med strategin och i vår tillväxtstrategi. Och där vi märker det konkret så är ju när vi diskuterar med våra institutionella investerare och de dialoger vi har där, så ser vi att det är en enorm kvalitetsstämpel och ökar intresset för oss, även om vi är ett relativt litet bolag i dagsläget. Mm. Har ni fått in fler institutionella investerare eller är ni sugna på utländska investerare? Ja, vi har många intressanta dialoger och det finns många internationella institutionella investerare som är intresserade av Sverige som marknad och Tessin som bolag. Mm. Spännande. Vad är ditt, vad ska du jobba med här nästa? Vad är ditt stora projekt just nu som kommer att synas utåt sen förhoppningsvis? Ja, det är att fortsätta leverera enligt de planer vi har. Så förhoppningsvis så kan vi lansera fler spännande investeringsprodukter. Mm. Kanske någon ny marknad också. Kanske någon ny marknad. Spännande, spännande. Det ser vi fram emot att höra. Tusen tack, och vi ger Heidi en applåd, tycker jag. Tack!